Det håller på att bli mörkt, hörni. Nu måste vi veta att elstängslet fungerar. Ska vi kolla, Elisabeth? Ja, jag tror vi gör det. Innan det blir skönt. Ja. Vi sitter ju ofta tillsammans då har det blivit. Och därför är det ju härligt om man kan hitta ett naturligt läge då man kan smyga sig undan lite grann med kanske en av dem. Jag känner att jag blir så småfräck med dig. Det måste skärpa mig här alltså. Jag tror det. Ja. Vad beror det på? Det? Ja, kan det vara? Ja. Amors pilar kanske? Mm. Det vet man ju aldrig. De kom ju bara sådär. Ja, när man minst anade. Ja, precis. Och det är ju en härlig kraft. Absolut. Ja. Men nu kom du in på det där och snackade om Amors pilar. Ja, men det är väl något sånt här man kanske bör känna nu. Vet du, när man får... Jösses! Ja, var så... det där en klockren passning? Ja. Eller? Jag hugger ibland så här som en liten reptil. Ja, så är du helt obekymrad. Ja, det är klart. Det är väl början kanske på kärlek. Det är så mycket mer som man behöver i kärlek och än bara att några dejter så här. Men jag tror att jag känner mer intresse för honom än tidigare. Mycket mer intresse. Nu blir jag mållös. Jaha. Elisabeth är ju, hon är väldigt rakt på sak. Hon hymlar inte med någonting. Det är härliga kvaliteter alltså. Akta dig för tråden. Ja, men det är ju för rädd. Ja, det är. Lugn och fin. Mm. Lugn och fin, det är som du pratar med en kamel. Lugn och fin. Ja, sen kan det vara svårt att se tråden, ser du det? Ja, jag har inga glasögon på mig. Men jag har också svårt att se den för att på en slät tråd så är det inte så lätt att se. Ja, men nu blir jag skiträdd här alltså. Ja, det ska du vara med. Nej, jag tycker inte om det här. Jag tycker inte om ström. Alltså, jag får inte dit den. Om jag får en smäll nu, då dör jag. Oh. Good work. Oh, det här... Bra jobbat, Elisabeth. Trägen vinner. Ja, nu har vi gjort det här då. Mm. Ja. Fortsättning följer, eller? Ja. Ja, vad tror du om det då? Ja, när man går där och pratar med han så tycker man ju det. Att lite kärlek kanske börjar spira. Du känner dig liksom inte färdig med det här stället? Då? Nej, det gör jag. Färdig med mig inte? Nej, det gör jag ju inte. Det här tycker jag är bara början. Jaså? Ja. Det lovar ju gott. Ja. Ja, Elisabeth, hon verkar ju klart intresserad. Hon ser mig i ögonen och säger att här skulle jag kunna tänka mig att stanna. Hon gör ju allt för att göra mitt var svårare. Det är bäst att du går tillbaka till mannen. Ja, men nu går vi tillbaka. Jag trodde han skulle ha en riktig fast stor. Det var som lite tomt. Vad tur att börsen var det. Hade jag gjort så där på dig så hade jag varit en drömmer. Ha ha ha!